Hejsan, välkomna till dagens vintips med Vinbanken och Elke Ljung. Vi fortsätter bubbla och det är fortfarande Prosecco i våra glas här. Och anledningen till det är för ett undertecknad har helt plötsligt upptäckt att ja, all Prosecco är inte söt. Utan det finns faktiskt fantastiska bra viner, Prosecco-viner att välja. Och de ligger i beställningssortimentet BS. Och ett av de nya då på topp 10-listan är Canivelle Valdobbiadene Brut 2017 i årgången. Artikelnumret är 73797 och priset 149 kronor. Här har ni alltså då ett torrt, medelfylligt, frisk, fräscht vin som smakar utav gröna och gula mogna äpplen. Det finns en liten ton utav örter och fruktsmaken har ett bra driv. Alltså det finns en längd i smaken. Och det är ju framförallt de här lite tätare, mer koncentrerade bubblorna som driver på. Och det är ju riktigt kul, det är ett bra vin, det är toppval bland Prosecco-vinerna. Och när ska man dricka det här? Ja, det är egentligen, när ska du inte dricka det? För ett sånt här vin passar ju så urbra till bara att ses, lite småplock, parma, skinka eller parmesanost och ja, chips, nötter. Krångla inte till det och skål! Mm.